det är jag mot mina följare som ska köra kurragömma i Bloxbury idag. Så det var ju så här att Hilda, hon bara gick och gömde sig. Och jag tycker att vi ska leta efter henne först nu. Okej, jag räknar ner nu. Den som hittar Hilda först vinner. Och jag tycker att vi faktiskt tar och letar nu. Klara, färdiga, gå. Nu springer vi! Okej, Hilda var det jag. Jag kommer faktiskt ta och göra så här. Jag fuskar. Jag tar barncykeln iväg här. Nu ska vi se. Jag ser någon som står här. Nej, det var inte Hilda. Åh, vad typiskt. Åh, det är helt omöjligt. Vänta här nu. Vänta. Hej! Men Hilda, där är du ju! Jag hittar dig! Kan inte du köra hem mig till mig? I reklamsamarbete med pandai.se. Okej, ska vi köra kurragömma på min plott? Och jag tänker att jag börjar räkna. Det hade ju varit superkul. Och titta, där kommer Hilda också. Men gud, kommer du med present och grejer? Men tack! Okej, jag ställer mig här och börjar räkna. 1, 2, 3. Oj nej, 3, 4. Nu kommer jag. Alltså det är så roligt att ha så många av er som är här. Här är Jörg, jag hittade dig redan. Har vi någon här utanför? Nej. Här, nej, Saras rum var jag nyss. Ja, det här är jättespännande. Jag har ingen aning vart de har gömt sig. Det där var bra, Hilda. Det där var ju supersmart. Men vet du, jag hittade dig. Nu ska vi se här. Nu måste vi hitta de andra också. Hilda hittade i alla fall. Och då ska vi se. Jag går upp och kollar. Det känns som att vi har någon här uppe som luktar illa. Gisso, jag hittade dig. Oh, Gisso gillar Blackpink. De är så himla bra. Det är ett koreanskt band som jag tycker är väldigt bra. Åh nej, jag vet. Sorry. Vänta, här är någon. Ja, där är du! Toes! Jag hittar dig nu också. Du är hittad, officiellt hittad. Du är svårt måste jag säga. De har ju hela... Upps, ja. Alla, alltså det var svårare än vad jag trodde att hitta folk på mitt hus. Vänta, här ute kanske. Nej. Vänta, det är ju någon. Ester, jag ser dig. Jag ser dig, Ester. Gud, du kan inte hitta mig. Jo då. Nu är det bara Alexandra kvar. Vad har hon gömt sig? Nu ska vi bara hitta Alexandra. Det är hon kvar. Vänta. Någonstans jag inte kollat, det är garaget. Kan någon ha gömt sig där? Eller... Nej, jag hittar den här! Jag ser dig, Alexandra! Hittad! Alltså, det här är så kul! Det är värsta mysigt! Okej, så vem vill räkna nu? Ester räknar. Okej, då kör vi. Då springer jag och gömmer mig om Ester räknar. Det här är så himla svårt. Hilda, du måste gömma dig. Ester är den som ska leta efter oss. Är det här ett bra ställe? Nej, inte jättebra. Okej. Ja, det är rätt så mörkt här. Men jag är rädd att min avatar kommer synas. Alltså mitt namn liksom. Den syns ju när man kommer nära. Men jag sätter mig här bakom. Så kanske det är ingen som ser. Det här kanske är ett jättebra ställe. Vänta, vad gör Hilda där uppe? Åh nej. Och Jörg så springer runt med massa kaffelatte hela tiden. Och bara här. Här får du en latte. Det är så himla galet. Okej, nu kör vi. Okej, det här är spännande. Jag tyckte jag såg. Ja, Ester är där inne och försöker leta. Jag hoppas inte jag är hittad först. Det vill jag inte. Jag vill inte bli hittad först. Nu ska vi se här. Nej, Ester, kolla ut. Oh, hon kan nästan se. Vänta, nej. Ser hon mig? Nej. Oh, hon kan ju faktiskt se den som står här uppe. Oh, jag hoppas hon inte ser. Nej, hon går mot mig. Hon går mot mig. Oh, typiskt. Okej, Ester. Du hittade mig. Jag antar att hon typ hittade mig först.
Jag gillar inte att bli hittad först. Det är roligast när man blir hittad sist. Gisso är den som kommer räkna. Eller blir det Toes? Ni får bestämma. Vill ni göra tillsammans eller inte? Jag kommer springa iväg och gömma mig i alla fall. Och nu ska jag försöka gömma mig på ett bra ställe. Här uppe var ju ett superbra ställe. Men jag vet inte riktigt hur man kommer här upp här. Okej, det verkar som att det är Gisso som räknar. Åh nej. Okej, jag gör så här. Jag hoppar hit. Om jag kanske kan stå här utan att hon ser. Åh nej, hon ser jättebra här. Okej, men jag tyckte det var ett väldigt bra ställe. Alltså, alla gömmer sig här. Åh nej, det här känns inte bra. Det känns inte bra alls. Jag tror att det är ett bra ställe att gömma sig det här ute. Så, ingen ser mig. Jag står här nu. Det här är inte så bra ställe heller. Jag vet inte. Kanske inte. Vi får se. Jag står här. Då har jag... Jag tror att det var Alexandra som tog det där trädet. Den var ju så smart! Så, nu ska vi se här. Det var inte bra att stå på det där taket, det ser jag det. För där hade vi blivit hittade. Men här ute, då ser vi ingenting. Ingen ser någonting alls. Men det är fortfarande på våran plott den här delen. Alltså det här är så himla bra. Jag tror att det är Alexandra som är där uppe i träden. Alltså, så smart och bra gömställe. Åh nej, hon kommer. Vänta. Hon sprang förbi. Hon såg inte oss. Jag ser att... Okej, Gisso hittade en. Jag tror hon hittade Toes. Och Toes gömde sig i poolen. Alltså, det är jättebra ställe att gömma sig på. Men alltså, okej. Jag skulle ju ha hoppat upp på taket här. Men det är kanske inte så himla lätt. Nej, vänta. Nu kommer de ut. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Okej, Ester här. Åh, typiskt. Det är en kvar ju. Alexandra har inte hittats än. Alltså jag måste ju ge henne en ledtråd. Ute på gården är hon. Det är jättesvårt. I know. Vänta. Är Alexandra borta? Nej, hon är borta. Vänta, var har hon gömt sig? Vänta, där är det Alexandra. Okej, nu är alla så här helt galna. Hittad. Nu är jag som räknar. Hittad. Okej, vi alla verkar vara hittade. Och det är ju härligt det i sig. Ha en så himla bra dag. Och vill ni kolla in en livestream som jag gör, så kan ni klicka in den här. Den här livestreamen tycker jag är så himla rolig. Ha det så himla bra nu, så syns vi. Hej då!